Jag kommer ifrån Kumla. Ja. Du har tagit en hel packe här nu. Med tidiga Jesusmanifestationen och Jesusfolket. Varför gör du det? Jo, vi ska tänka dela ut det bland församlingarna så att det blir en stor uppslutning och vi kan fylla. Ja, jag bokar 2 bussar men hoppas på att fylla kanske 2 till åtminstone från Kumla och ja, byarna runt omkring och samhälle som kanske inte själva kan organisera och få ta sig dit på något bra sätt annars. Ja, jag tycker om det här också med 48 timmar innan på plattan på Säkerhetsstånd. Jag tycker om den idén. Det låter som en bra idé. Så att det får verkligen ännu mer komma ut i genomslag i Stockholm och så att de vet att evangeliet får landa i Stockholm till många människor får möta Jesus helt enkelt. Vad jobbar du med annars? Jag har studerat teologi på Örebro missionsskola och sen är jag med i Kumla pingstförsamling och ja, på olika sätt gör praktik och engagerar mig i människor. Vad heter du? Jag heter Henrik Manfredsson. Manfredsson? Ja. Samma som du, Simon Manfredsson i släktkött. Ja. Vad kul, tack så mycket du. Ja, jag besignar nu. Väl mött. Säga. Ja, jag hoppas du kan nå himmelen utan kunskap om svåra saker, utan att kunna en enda psalm. Du kan nå himmelen utan studier och teologi, utan att veta och allt förstå. Du kan nå himmelen utan att vara bäst och snyggast, utan att lyckas med allt du gör. Du kan nå himmelen utan orglar och gitarrer, men du kommer aldrig dit utan Jesus, utan honom, utan Jesus. Underbar Jesus visar vägen. Ingenting annat håller i längden. Jesus har makten och vi är med honom. Nära Jesus blir livet fantastiskt. Det får du gärna tycka. Jag kan gärna vara en dåre, men jag byter ingenting emot Jesus, mot honom. Ingenting. För underbara funkar, ingenting annat
håller i längden. Jesus har makten och vi är med honom. När Jesus blir livet ska vara så där på slutet då.